Idag ska vi laga krabbelurer och det är en gammal kake som kan minna lite om vafflor. Men istället för att steka i järn så steker vi den i flott matfett. Det som är viktigt när vi ska koka i matfett är att vi är på plats och passar på fettet hela tiden så att den har den riktiga temperaturen, cirka 170 grader. Vi tar en barnesked med röre och lägger i fettet och så vill man då få fina kakor som blir lite forskjellige i fasongen och det är ju lite spännande. Det tar cirka 3-4 minuter att koka en kake färdig. Den ska vara lys på farven och den ska vara genomstekt. Därför är det viktigt att vi snur på kaken hela tiden medan den ligger i fettet. Så tar vi den upp med en hullslev och lägger den på ett fettsugande papper och låter den få lov att dryppa lite av sig. Før vi anretter på fat og drysser med litt melis og har på litt revet sitronskall som smaker godt til disse kakene.